Jag är tillbaka på Tekniska museet för ännu ett avsnitt av Nils Prylar. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Och ja, där kommer Nils. Just precis. Det är bra att du är här. Nu är det fredag och nu ska du ner i magasinet. Jag plockar fram en riktigt kul grej, tror jag att du tycker. Spännande. Nu kör vi igen. Ja, Nils, vad har du hittat till oss idag? En trådbandspelare. För ljud alltså? Just det, för ljud. För ljud. Från 1895 alltså. Tänk dig då, ser du ståltråden här? Den är alltså 2 kilometer lång i sin mest extrema variant var den där. Och det, här har man alltså ett liten elektromagnet som man kopplade till en kolkornsmikrofon som varierade strömmarna. När man pratade tydligt i mikrofonen så skapade den strömmar som, eller den påverkade strömmarna så att elektromagnetismen här avsatte magnetism på den tråden som gick fram med 60 cm i sekunden. Alltså snabbt gick den fram. Och då undrar man, vad tusan gör man sånt här då för? Jo, för 1895, då var det hype på telefonisidan. Sverige hade en av de ledande redan då. Vi är ju det fortfarande, tycker jag. Ledande telefoniländerna i världen. Så att det såldes tiotusentals abonnenter, fanns i Stockholm, och då skaffade man liksom tillbehör till telefonen. Man kunde liksom sitta hemma och lyssna på opera, föreställningar och alltihopa. Och då kommer Valdemar Paulsen 1895 cirkus, och åren efter så utvecklar han den här alltså apparaten som visas på Grand Hotel i Stockholm, och då kunde folk tala till den här och så lyssnar man på sin egen röst sen också. Är du hemma, fröken Olsson? Blablabla. Är du hemma, fröken Olsson? Blablabla. Och att man kunde lyssna alltså på sin egen röst fram och baklänges, det var det häpnade Dagens Nyheters reporter över. Och det här är alltså redan så länge sedan, va? Och nu är jag fascinerad. Tänk att man spelade in det på järntråd. Så det här skulle man göra ett experiment med dagens unga. Att spela in "Jag älskar dig" eller någon sån där på en järntråd och ge till sin tjej, och så de virrar runt handen. Det är stort. Tänk om man kunde ta något sånt där. Alltså jag gillar den här komplicerad, eller jag gillar den här enkla tekniken som berättar sin egen historia. Tittar man på den här noga så berättar den här historien själv egentligen. Det gjorde den tidens apparater. Man skulle kunna tänka sig en väldigt komprimerad variant för 5 minuters inspelning. Ja, alltså det gör det ju. Alltså, men vet du, en timme var ett par kilometer tråd. Hur menar du nu? Inte framtidens CD-ersättare med andra ord. Okej, tack så mycket Nils. Jättespännande. Vi ses nästa vecka. Det ser jag fram emot. Jag ska se vad jag hittar då för någonting.